När man summerar det som vi får vara med om här i kyrkan så är det någonting utav ett mirakel. Människor som kommer, jag har varit med i var det 3 eller 4 veckor och nu har någonting hänt inuti mig. Hela den här processen vi står mitt uppe i just nu som församling, den bär med sig någonting som handlar om själva verklighetsuppfattningen. Nämligen att trons människor ser inte bara den begränsade verklighet som är väg och mätbar och inom världsligt bevisbar. Utan trons människor räknar in någonting som vi ibland kallar för mirakel. Eller vi talar om ett Guds ingripande. Det sker någonting som radikalt förändrar situationen. Något som går bortom det som är kalkylerbart och förväntat. Här blir det ett skav med tiden som vi lever i. I stort sett helt uteslutande, så om man ska vara vettig och sansad, ja, då ska du endast bekänna dig till en materiell världsbild där det bara är det som är bevisbart som är möjligt. Och hela bibelmaterialet är i grunden sprunget ur att Bibeln talar om att det sker mirakel. Och jag tänkte stanna inför det. Det här när det sker någonting som är måste eller rättare sagt har sin enda förklaring i att Gud själv griper in. I Bibeln så har vi ju 2 avsnitt, det gamla testamentet som vi säger och det nya testamentet. Väldigt ofta är det så att när du läser det nya testamentet, vilket kanske är det man börjar med att läsa när man närmar sig kristen tro och Bibeln, så börjar man i Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Helt självklart, för det är på något vis så klarläggande man läser de här 4 biografiska skildringarna om Jesus. Men du kommer att lägga märke till det när du läser vidare och läser lite på ett djupare sätt. Att nästan allt som finns i det nya testamentet hänvisar tillbaka till det som var skrivet tidigare i det gamla testamentet. De här 2 delarna, volymerna som finns i Bibeln förutsätter varandra. Det nya testamentet förklarar det som står i det gamla. Det gamla testamentet blickar fram emot det som så småningom skulle ske i samband med Jesus och kyrkans framväxt. När du stöter på någonting i din bibelläsning så kan det ibland vara namn. Det kan vara någonting som tas för självklart. Stanna till lite grann där. Och så kolla, vem var det där? När du läser Hebreerbrevet så är det en lång uppräkning utav just detta, mirakel. Människor, vi kallar ibland för trons kapitel, ibland sägs de som nämns där vara trons hjältar. Det räknas upp ett långt antal händelser där det enda rimliga förklaringsmodellen för det som sker är ett gudomligt ingripande. När det här en uppräkning har pågått så kommer Hebreerbrevets författare i det 11:e kapitlet och Hebreerbrevet fram i vers 32, så säger han så här: behöver jag säga mer? Tiden räcker inte till för att jag ska kunna berätta om Gideon, Barak, Simson, Jefta och David och Samuel och om profeterna. Där var det som om skrivkrampen tog i och det liksom, tiden räcker inte till. Nu tänkte jag dock att vi skulle titta lite närmare på den första i raden här, nämligen Gideon. Om tiden inte räckte till för att beskriva detaljerna så vet vi när ett sånt här namn dyker upp så är det ofta så att det är en dörr som öppnas in i det gamla testamentet. I domarbokens 6, 7 och 8 kapitel där berättas det om denne Gideon. Han var en av domarna i Israel. Det är så när du läser det gamla testamentets historia så börjar naturligtvis i skapelsen. Ganska snabbt så kommer det fram till Guds utväljande utav sin ögonsten, Abrahams ättlingar, det judiska folket. Sen följer det gamla testamentet egentligen ett historiskt förlopp och beskriver. Omedelbart efter att folket hade lämnat Egypten, man hade i Moseböckerna tagit emot det vi kallar för 10 Guds bud bland annat, så kommer man och man har erövrat landet som vi idag benämner som Israel. Och då är det tydligt, Moseböckerna är över, Josua-boken är över och så kommer vi in i Domarboken, den
får se nu då, sjunde boken i Gamla testamentet. Där är det helt plötsligt så att det berättas om ett regentsystem som inte bygger på det som är i omgivande folkgrupper och nationer, nämligen kungar, presidenter eller en på toppen. Utan själva namnet Domarboken kommer av att det trädde fram ledare som inte var formellt utsedda, utan hade förmågan att samla runt sig. Gud hade gett gåvor och Gud hade utsett domarna, eller om du så vill hövdingar, ledare, starka personer som man naturligt slöt sig till och samlades runt. Det tycks så. När Israel sedan går vidare och får kungarna, Saul och David och Salomo och så vidare, så tycks det ändå som att domarbokens struktur och administrativa sätt, det var det som Gud själv hade önskat. Men folket krävde en kung. Så därför blir domarboken lite intressant att läsa. När det gäller den i Gideon då, en utav domarna, så är det så att han, egentligen hela sammanhanget, de här tre kapitlen, handlar om att han leder en krigsoperation för att frigöra ifrån förtrycket från midjaniterna. Och han vinner en seger på ett mycket oortodoxt sätt, och vi ska snart gå in på det, som handlar om det mirakulösa. Gideon, han träder fram, han litar på Gud, det är på något vis sammanfattningen. Gideon litar på Gud mer än på den militära överlägsenheten och makten, så att säga. Han litar på Gud. Dock är det så, och det framgår klart, att själva spelplanen när Gideon träder fram är på ett sätt snarlik vår egen. Sekulariseringen, eller om du så vill, avfallet hade gått oerhört långt. Gideon växer upp i ett hem där man inte följer det som var föreskrivet i Moselag. Man följer inte Herren, den Gud som man hade lärt sig att säga, Herren vår Gud, Herren är en, hör Israel. Utan man har skaffat sig andra gudar. I synnerhet så träder, och det är på många ställen i Gamla testamentet, träder fram Baal, en avgud som präglade de omgivande folken, Baalstyrkan. Och den här omvärldens verklighetsbild hade trängt sig djupt in i bland trons folk. Vi skulle kunna säga så att avfallet, i vår tid skulle man kunna säga sekulariseringen eller bytet utav tankemönster, hade gått så långt så att en utav de ledarna som trädde fram då, Gideon, hade det fullt ut hemma i sitt eget hem. Där befinner sig folket, och den helt inomvärldslig verklighetsuppfattning i den meningen som präglar det här. Och det intressanta är, och nu ska vi läsa från Domarboken 6, därifrån den 12:e versen. Det intressanta är att Gideon kommer att stångas mot någonting som är väldigt snarlikt vårt eget. Nämligen, och det kan du nästan sätta som rubrik, var är alla de under som våra fäder talar om? Det säger Gideon. Han finns i en situation där avgudadyrkan, där ett helt annat tankesätt har vunnit mark. Och i Domarboken 6, så det är från 12:e versen, ska vi läsa. Och då är det så att Herrens ängel visar sig för Gideon. Och så säger ängeln så här: Herren är med dig, tappre krigare. Gideon svarade: men Herre, om Herren är med oss, varför har då allt detta drabbat oss? Det vill säga förföljelsen, förtrycket under Midjan. Var är alla de under som våra fäder talade om när de berättade om hur Herren förde oss ut ur Egypten? Nu har Herren svikit oss och gett oss i midjaniternas våld. Herren vände sig till Gideon och sa: gå och bruka den kraft du äger till att rädda Israel ur midjaniternas våld. Det är jag som sänder dig. Gideon svarade: men Herre, hur skulle jag kunna rädda Israel? Min ätt är den ringaste i Manasse och själv är den yngste i min familj. Herren sa: jag ska vara med dig. Du kommer att slå midjaniterna som om de vore en enda man. Lägg märke till kombinationen. När avfallet ifrån tron hade skett,
när man hade börjat kompromissa, lyfta in Baalsaltaren och så vidare i hem och i det publika rummet också, så börjar man att ställa frågan, och det är den första som ligger för Gideon när han ska svara Herrens sändebud som kommer. Ja, men har det slutat med under? Det snackas ju så mycket om under när folket lämnar Egypten, och nu, vad då Herren? Det sker ju ingenting. Det märkliga var att Gideon både i sin livsstil och i det sammanhang var ställd hade uteslutit möjligheten att Gud skulle gripa in. Och samtidigt när han möts av det heliga så vänder han och säger, hur blev det med allt snack om en Gud som gör under? Och så hamnade han på något sätt mitt emellan. Var är alla undren som det snackas om? Och lite grann tror jag, som så ofta när vi speglar oss själva och vår tid, så kommer du att känna igen dig väldigt mycket. Trots årtusenden som har gått så känner vi ändå igen det här. Nämligen att vi har så präglats utav en verklighetsbild som säger att ingenting utöver det du får in i skallen kan finnas. Och är det så att du själv är lite korttänkt, om vi är det, ja, då får vi lita till att det finns några som säger sig ha vetenskapens stöd för att begränsa världsbilden. Och så blir det den här rundgången att under kan ju inte ske. Och om det mot förmodan skulle hända ett under så måste vi förklara det som om det är något inomvärldsligt. Och kan vi inte förklara det så beror det på att vi ännu inte har upptäckt vad det är för inomvärldslig faktor som gör det här. För att räkna med ett mirakel, det kan vi ju inte. Ungefär så. Det vill säga, det blir en inlåst tanke. Ungefär där befinner sig Gideon. Han har dessutom, på grund av situationen, så har han hamnat och har en väldigt stukad självbild. Självförtroendet hos Gideon och den, vad ska man säga, trons självförtroende, det var i stort sett obefintligt. Han talar att min ett är den ringaste Manasse och själv jag är den yngste i min familj. Alltså jag är så liten. Så om det nu skulle vara så att Gud tänker att uppenbara sig på något sätt, så inte det genom mig. Ungefär den. Det vill säga, ja, det kanske finns någon någonstans, någon andlig gigant som kan få vara med om det här, men jag är den minsta släkten och yngst bland dem. Jag är så att säga, nej, det går inte. Och då kommer nyckeln här. Det är att Gud själv säger, det är jag som sänder dig. Använd den kraft du har. I det här sammanhanget är det intressant att se att Herren tar faktiskt inte primärt itu med avguderiet som hade gått så djupt in i Gideons verklighet. Utan han säger, använd, underförstått, den kraft, den tro, den gudsrelation du har. Så ska det är jag som sänder dig. Gå och bruka den kraft du äger till att rädda Israel ur midjaniternas våld. Börja i det lilla så ska du få se detta märkliga, nämligen ett mirakel ske. Jag ska vara med dig. Det vill säga kallelsen till en enskild person. Och här kanske det är själva brännlågan i någons liv den här söndag förmiddagen. Det är att mitt i en situation där sekulariseringen har gått väldigt långt eller ett icke-kristet liv har gått långt, där kallar Gud dig. Att i det lilla börja stå upp för det du innerst och djupast vet är sant. Nämligen att det finns en Gud som kan gripa in. Det finns en Gud som kan förändra. Det märkliga är att här tänds det en liten låga hos Gideon utav tro. I det sjätte kapitlet i Domarboken, från den 36:e versen där, så är det så att Gideon vågar ju inte riktigt tro att han är utvald. Han hamnar i ett läge, det finns ju ingen att fråga, för ingen har ju någon erfarenhet av det här. Och själv så undrar han, tog jag verkligen rätt nu? Var det inte så att jag misstog mig? Och då finns det, här finns bland gamla troende, ett uttryck som ingen begriper om man inte har läst om Gideon. Nämligen, vi lägger ut ull, sa de gamla. Och vadå lägger ut ull? Jo, läs det här ska du få se. Så är det så att Gideon, för att testa om Gud
verkligen var med honom. Vi kan läsa från 36 versen då i Domarboken 6. Och det här är inte ett så dumt sätt att börja pröva Gud och Guds tilltal. Det står så här då: Gideon sa till Gud: vill du verkligen rädda Israel genom mig, som du har lovat? Jag lägger nu en ulltapp på tröskplatsen. Om daggen faller på ullen medan marken runt omkring är torr, då vet jag att du vill rädda Israel genom mig, som du har lovat. Och det var vad som hände. När Gideon tidigt nästa morgon kramade ur ullen pressade han ut så mycket dagg att en hel skål fylldes med vatten. Då säger Gideon så här, han säger till Gud: bli inte vred om jag tar till orda en gång till. Jag vill göra ännu ett prov med ullen. Låt ullen få vara torr medan det faller dagg på marken runt omkring. Och under natten gjorde Gud just så. Ullen var torr medan det hade fallit dagg på marken runt omkring. Det här är att lägga ut ull, om du funderar på någon äldre som säger så. Det vill säga, när man är något osäker på vad Gud verkligen vill, ja, men ta då någon form av tecken. Gör, testa Gud. Det skadar aldrig. Gud är inte någon som leker leken totalt obegriplig. Nej, Guds enda ärende är ju att tydligt kommunicera. Problemet är ju ofta att vi har tillkorkade kanaler och inte tar in det. Det gör alltså ingenting att testa Gud. Att om vi testar det Gud lite grann innan vi vågar ta de stora trostegen. För så fungerar det med mirakel. Det är ju inte så att man omedelbart identifierar möjligheten till ett stort gudsingripande. Börja i det lilla. Om jag inte missminner mig alldeles, så läste jag om en pingstpredikant, Georg Gustafsson, som var tjänst kom att präglas oerhört mycket av att han bad för sjuka som blev friska. Jag har exemplet in i min egen släkt där jag höll på att säga hela släkten bygger på att en människa blev frisk. Min farmor. Ungefär så. En tjänst som påverkas oerhört mycket. Helbrejda gör det, så kallas på den tiden. Att be för sjuka och de blir friska. Gud griper in. Han tar, lägger ut ullen. Är kallad hem där det är en person som är fruktansvärt sjuk. På samma gård så ligger en sjuk ko i lagern. Och han har inte riktigt tro för att gå in och be. För tänk vad han skulle ställa till om inget händer. Så han börjar att testa kon. Och kon hoppar upp och blir frisk. Och då vågar han. Du lägger ut ullen. Om du inte har den här stora tron, ja men våga lite grann. Och i en miljö där det i stort sett omedelbart blir så att vi blir idiotförklarade om vi säger att Gud kan gripa in. Ja, men då gör det ingenting att lägga ut ullen. Våga be för det lilla. Våga ta de här små stegen och du ska få se att det håller att pröva Gud. Vi behöver inte vara nervösa. Gud vill bli förstådd. Gideon, han bad ju om ursäkt flera gånger här. Varenda liten seger, den där ulltappshistorien är ju: ursäkta, men jag måste ju ändå få testa. Jag kanske för att det kunde ju ha varit så att första gången han kramar ut så mycket vatten som en skål blir full. Det kunde ju ha varit så att det där miraklet, det finns naturliga förklaringar till. Det kunde ju vara så att daggen bara kom just över ulltussen, eller hur? Alltså måste han testa Gud åt andra hållet. För han var så impregnerad med tanken att ett mirakel, det var någonting de snackade om förr, det sker inte längre. Hur kommer det sig att det inte längre sker det du gjorde? Det som Herren gjorde med oss som folk när vi var i Egypten. Mirakel under, vad du nu vill kalla det för, gudsingripande, det är en naturlig del utav det kristna livet. Lägg märke till att jag säger naturlig. Det är inte så att miraklet är övernaturligt. För det sker i det naturliga. Men det är ett gudomligt ingripande bortom det mänskligt möjliga. Någon har sagt så här att den som inte tror på under är inte realist. Det tycker jag är ganska välformulerat. Det vill säga, det finns någonting som varje människa djupast anar. Det finns ett mirakel. Livets mirakel. Att hålla en liten nyfödd bebis i sin hand. Ja, men vem kan säga att det här är slumpens skördar?
Och om du läser på lite grann de här stora perspektiven, om jorden bara vore lite större så skulle gravitationen göra det omöjligt att stå upp för oss. Och vore den bara lite mindre skulle vi sväva iväg i atmosfären. Det är byggt precis för oss. Och så här skulle man kunna fortsätta. Vilken märklig händelse att det syre just där vi behöver andas. Och så vidare. Men vi har lärt oss ett mönster att vända på det. För vår tid säger det inte möjligt med ett under. Alltså för vi själva tillblivelsen bak till något sammelsurium vi kallar för Big Bang. Och så tror vi case closed. Medan den stora frågan blir, ja men vem körde igång det då? För det finns en Gud som kan gripa in. Det kan inte vara så att intelligens uppstår ur ingenting. Utan det finns en Gud som väcker likheten med sig själv. Tänkande, intelligenta varelser. När det då är dags för Gideon att gripa sig an det han är kallad till. Nämligen att bryta förtrycket under midjaniterna. Då drar han iväg. Och nu är vi i domarbokens 7:e kapitel. Där berättas, och jag bara sammanfattar det då, att Herren säger till Gideon. Han drar iväg med 32 000 i armén. Nu ska här krigas. Han mönstrar upp. Han vet hur det ska gå till. Uppenbart så har han kunskaper och utbildning på det området. Nu sannoliken ska det bli match av här. Då säger Gud så här. Gideon, du har för mycket folk med dig. Och det här blir ju alldeles... Och då säger Gud så här till honom. Kungör nu för ditt folk att den som är rädd och ängslig ska lämna Gilboaberget och skynda tillbaka hem. Gideon, låt fegisarna sticka hem först nu, innan det blir fight av. Och då säger domarboken att utav de här så var det bara 10 000 stannar. 22 000 man lommar iväg hem. De var liksom inte rustade för strid. Kvar står han med några, och då säger Herren till Gideon en gång till. Du har fortfarande för mycket folk. Och då är det en märklig situation. Då ska säga Herren till att låt dem här nu få dricka sig otörstiga. Och så det sättet de dricker på får bli gallringen. Och den gallringen gör att det bara är 300 män som blir kvar. 32 000 har nu blivit 300. Dags för mirakel, Gideon. Det är precis dit Gud för honom. För Herren säger nämligen att om det vore så att segern skulle ges med över 30 000, ja då hade israeliterna kunnat tänka sig att det här var på grund av den egna styrkan och makten. Det vill säga då hade det helt plötsligt Guds omsorg. För Gideon hade ju gnällt, det hände ju bara förr. Om det nu vore så, ja men då hade ju vem som helst kunnat förklara. Med lite lagom skicklighet så klarar de det här. De hade ju ungefär jämbördiga styrkor med midjaniterna. Men nu är det bara 300. Det finns alltså ingen mänsklig förklaringsmodell som kan säga att det här var det förväntade som skedde. Eller det som kunde förklaras inuti. Det är ett steg i tro. Och i 7:e kapitlets 8:e vers så står det väldigt målande hur Gideon har skickat hem de andra israeliterna och behåller bara 300. Och så står det så här, nedanför honom på slätten låg midjaniternas läger. Kan ni tänka dig? Det här är situationen. Han som kommer ur ett helt annat tänkande som har etablerats står där nu med 300 och framför sig är hela slätten full utav fiendens styrkor. Någonstans där börjar själva miraklet. Nu var det omöjligt att bortförklara. Om nu det skulle vara så att Israel vinner. Om det skulle vara så att Guds folk klarar den här utmaningen. Ja då blir det någonting som absolut handlar om Gud. Storyn förstår du att den slutar med att Israel, det Gideons folk, vinner en bedövande seger. Genom de här 300. På okonventionellt sätt dessutom. Och Gideon ställs inför det, och därför finns han i Hebreerbrevets uppräkning, att det faktiskt skedde under i hans tid. Miraklet var inte bara då och där för länge sedan, utan miraklet var nu. Men Gideon, öppna upp ditt inre för att det finns en dimension i tron som handlar om ett gudomligt ingripande.
Under kan alltså ske. Tolka då inte detta så att det ska gå att förklara. De här debatterna, och det bevisar ju hur oerhört långt sekulariseringen har gått i vår tid. När man börjar att fundera i ett kristna teologkretsar om Jesus gick på vattnet. Det vore väl en struntsak för han som har skapat varenda vattendropp att gå på åt också, eller hur? Men så indoktrinerade med en inomvärldslig verklighetsuppfattning gör att vi till slut måste till och med förklara Bibeln som förklarlig inomvärldsligt. Någonting har hänt, det är någonting som gnager. Och det märkliga är, i vilken domstol som helst, det är många jurister här så jag ska inte tassa ut på något riktigt halis, men så mycket har jag begripit, att om det finns handfasta fysiska bevis, DNA eller annat, och dessutom vittnesmål, så har man ett ganska bra case i en vanlig domstol. Och väldigt ofta är det så att när människor säger att Gud har gripit in, till exempel till helande, så har man ofta ett väldigt bra case. För man kan uppenbarligen styrka fysiskt att jag har blivit frisk. Och andra kan styrka hur det skedde. Men då kickar direkt nutida tänkande in. Nej, men det kan ju inte ha skett, för under sker ju inte. Det är ju en omöjlighet att det skulle kunna vara som i övrigt vettiga människor faktiskt vittnar och säger. Ungefär så tänker vi. Det har ju vår rörelse drabbats av gång på gång. Skälet att vi har Ibra Radio, som det hette, och nu heter Ibra Media tror jag, Ibra i alla fall. Det var ju att Pingstkyrkor blev utestängda från Sveriges Radios gudstjänster. Och det vart ett våldsamt hallå när någon i Philadelphia-kyrkan i Stockholm säger att man hade blivit botad ifrån cancer. Då stängs porten för allt vad gudstjänstfirande heter. Varför? Jo, därför att dåtida tänkande, liksom nutida tänkande, ja, men det kan ju inte ske. Det är ju omedelbart kvacksalveri, naturligtvis. Att påstå att något skulle ha hänt som inte kan hända, då är man ju lite skruvad. Varför reagerar man så? Jo, därför att man själv har en världsbild. Gideon stod ju i det här. Hela hans släkt och allting hade tillägnat sig ett helt annat sätt att tänka. Om något oförklarligt inträffar, ja, då måste vi förklara det inomvärldsligt. Ungefär så här. Under kan inte ske, det är regel ett. Om nu under mot förmodan skulle kunna ske, så inträder automatiskt paragraf ett. Under kan inte ske. Det enda som återstår är att förklara varför det inte kan ske. Och så har vi massor med saker. I första hand, kasta dig på den krake som vågar säga det. Kasta dig på honom eller henne och säga att du är inte riktigt ihopskruvad i tanken. För det här kan ju inte ske, det har ju inte skett. Och så skapas det tvivel och någonting. Vittnesbördet tystnar. Därför att jag vill ju inte bli halvt knäppförklarad. För att jag har faktiskt sett och upptäckt någonting som är bortom det här. Och det märkliga i det här, det är att alla människor på något vis tar det lite så här, kliver undan. Och samtidigt så vet man djupast. Och det är egentligen den punkten jag vill komma åt idag. Djupast så vet man inom sig. Själva livets förutsättningar är ett mirakel. Det som handlar om själva vår existens är inte inomvärldsligt förklaringsbart. Och du som säger att du tror på Bibeln. Om du tar bort saxen, vilket vi på något vis i bild gör, och börjar klippa och klistra och skarva och ta bort, och Jesus kunde ju inte gå på vattnet, och självklart så är det allegoriskt när det talas om Noa, och till slut, det blir bara lite konfetti kvar utav Bibeln. Det är nästan omöjligt att hitta ett bibelblad som inte innehåller ett mirakel. Det vill säga att trons själva fundament är att Gud kan gripa in. Det talas ju i Bibeln då om under och tecken. Och då vill jag säga så här, lägg märke till att det behövs ingen tro för att konstatera ett under. För det är ju hårda fakta. Tron kommer in nämligen att se, vad pekar det här emot? Det är där tron kommer in. Det är därför Jesus alltid använder begreppet under och tecken.
tecken på att han var Messias när Jesus gör under. Du har nästan omöjligt kunna säga så här: ja, men jag har jättesvårt med det där med mirakel i vår tid. Men Jesus tror jag på. Ja, läs. Och du kommer att se att den håller inte. Om du tror på Jesus så kommer det mirakulösa direkt med. För hela evangelieberättelsen handlar om hur Gud griper in. Hur Gud själv blir människa. Sen är det väldigt viktigt. Vi ska räkna med det mirakulösa. Men i Markus 16 så står det om de kristna att dessa tecken ska följa de som tror. Det står inte att de troende ska följa tecknen och jaga efter det mirakulösa. Var noggrann med att skilja mellan det som är ett mirakulöst och det som bara är en uppvisning som inte alls handlar om Gud. För ganska ofta, inte nog med att det inte kan ske under, ganska ofta så uppstår det människor som är måttligt noga med fakta, om jag säger så, och börjar tala om det. Så tron tas bort ytterligare, även på den kristna sidan. Skilj mellan det spektakulära och det mirakulösa. Det spektakulära har inte med Gud att göra. För miraklerna sker i det vardagliga, i det nära. Det är där det sker. Också de stora tagen sker. Akta dig för det spektakulära. Akta dig för när man börjar falla ner och dyrka miraklet. Eller möjligtvis undergöraren blir dyrkad. Då är det någonting som börjar vara snett. Så tron på en miraklernas Gud attackeras från de som säger att det inte kan ske mirakel. Men rent upplevelsemässigt så står också tron på mirakel under attack från de som har hamnat snett i det spektakulära. Några som du absolut aldrig skulle köpa bil av. Ännu mindre klara av att umgås med. Ja, men var försiktig där. Om du märker att det här är inte sant. Om man ständigt ljuger till Guds ära. Ni förstår vad jag menar när jag säger så. För att liksom förstora upp det. Du sorterar bort det och så håller du din tro högt. Bibelns tal om att det finns mirakel. Men akta dig för det spektakulära. Räkna alltså. Precis det Gideon får vara med om. Räkna med. Även om din tro är sån så du måste lägga ut lite ull. För att testa. Menar du Gud? Till slut någon gång, varje människa hamnar i det här, så står du där med dina 300 mot en hel här. Det du har fått i form av en läkares diagnos eller dörrar som har stängts i din karriärväg, portar som slogs igen mitt framför näsan på dig eller relationer och äktenskap. Det är plötsligt så står du där. Och det egentligen bara är en enda sak kvar att lita till. Det är Gud. Vi som finns i samma miljö som Gideon, nämligen att det mirakulösa blir väldigt starkt ifrågasatt. Vi kommer ju i en dubbel gungning i de här lägena. Var lugn och trygg. Behåll sans och förnuft. Låt inte världsbilden krympa ner till att det bara är det som du tidigare sett som är möjligt. Utan det är faktiskt möjligt att Gud själv griper in på ett naturligt sätt. Inte spektakulärt, inte för att någon pastor eller förebedjare ska kunna ståta med något mirakel på liksom checklistan. Inte alls. Utan när Gud griper in så är det han som får äran. För Israel, om det vore så att ni går till stan med 32 000, ja, då kommer ni omedelbart att tro att det var ni själva. Därför Gideon, låt fegisarna gå hem, 22 000 sticker. Sen ska de gå ner och dricka och till slut blir det bara 300 kvar när det är gallrat. Och där står han, för nu är det dags för mirakel. Jag skulle bara vilja uppmuntra dig. Du kanske står just där med ditt liv. Du står där med underförstått bara 300 kvar av över 30 000. Oddsen är ganska så dåliga. Det är liksom inte läge. Jo, det är läge för Gud att gripa in. Om du tittar
i trons historia. I Bibeln så är det uppenbart. När människor berättar, när du ser modern väckelsehistoria och tidig väckelsehistoria, så har människor upplevt det här miraklet. I sina allra mörkaste stunder har det starkaste ljuset tänds. Att skriva sången som ofta sjungs på engelska, vi har haft den här kyrkan några gånger, It is well with my soul. Det står väl till med min själ. En sång som skrivs av en person som både har blivit av genom olyckshändelse, genom branden i Chicago, har blivit av med allt han ägde. Och för att rädda sig skickar han familjen före sig till Europa. På vägen så omkommer alla utom frun. Och telegrammet som går hem är att bara en räddad, det är jag, fritt översatt. När han då åker för att möta sin sörjande fru, då kommer sången. Det står väl till med min själ. Det är någonting som bär också i det här. På det sättet fungerar det. Inte i det spektakulära. Men vi som har varit med om och sett hur Gud bär i svårigheter. När det mänskligt sett är omöjligt så räknar vi med Gud. När vi ska gå in i trosprojekt så tror jag det räcker inte bara med ett par ulltussar. Ibland så är det ett helt får som ska till. För att vi ska våga tro. Och det är inget fel. Men räkna med Gud. Räkna med det. Ett inre helande. Du som har under åratal haft det här blodiga, varande, öppna såret. På grund av sånt du var med om tidigare. Du, jag skulle vilja säga dig. Det kan en sån här söndag ske ett mirakel. Där allt det här helas. Med den här förberedelsen jag gjort kunde jag inte annat än att notera ett av vittnesbörden här. Jag hatar inte längre. Jag har mött kärleken. Det här är ett mirakel. Det är ett mirakel som sker. Där jag har faktiskt rätt att hata till och med. Och så händer det någonting. Räkna med ett gudomligt helande. Räkna med att Gud griper in. Och jag skulle också vilja säga, du som har nått vägs ände när det gäller en fysisk situation, när det gäller din kropp. Gud kan gripa in. Hemfall inte åt det spektakulära, men lita på att Gud bryr sig om både ande, själ och kropp. Du som är livrädd för framtiden. Jag tror faktiskt att ett mirakel kan ske, precis som för Gideon. Du tappre stridsman, jo just. När den här hälsningen kommer så var det inte mycket med Gideon. Han var minst av alla, en ynklig släkt och yngst av dem, ungefär så. Där var han. Du tappre stridsman, gå med den kraft som du har. Och så får Gideon vara med om att till slut så upptecknas han bland trons hjältar. Du börjar inte med de här stora sakerna, utan börja med att bara lita på Gud i det lilla. Kom dock ihåg att Gud är inte en lyckoautomat. Våra böner går inte ut på att betvinga Gud och göra det vi vill. Nej, våra böner när vi vilar tryggt, det är ske din vilja. När vi överlämnar våra liv åt Gud, och det märkliga är för oss som har vandrat en period tillsammans med Herren. Vi upptäcker att det var tur att han sa nej på bönerna också. För det kom något som var mycket bättre. Det som jag hade liksom tänkt ut, det var inte det stora, utan Gud tog vad jag tyckte var en totalt snedväg då. Men det visar sig att det blev en genväg till det som han hade tänkt. Så fungerar det väldigt ofta. Gud kan ge dig segern med väldigt små resurser. Skillnaden mellan, den stavas mirakel. Det var det Gideon fick lära sig. Mitt i en situation där ogudaktigheten hade gått långt så fick han ändå lära sig att det håller att lita på Gud. Resurserna skalades ner till oigenkännlighet. Resurserna gjorde att det finns bara ett alternativ nu, det är att tro på Gud. Det finns bara ett alternativ till förklaring, det är att det har skett ett mirakel. Det har skett någonting som jag inte kan förklara. Jag skulle önska att bibelordet fick vara verksamt in i våra liv. Mitt i en tid som förnekar en till och med möjligheten av ett mirakel. Att faktiskt våga tro på en Gud som kan gripa in. Och inte bara kan utan vill gripa in.
En Gud som inte bara är långt borta i det stora och onåbara, utan i min vardag. Där barnet kan be en enkel bön för farmor så farmor blir frisk. Där en vuxen person kan lita på att när jag nu söker en massa jobb så har Gud faktiskt lagt dit ett jobb som jag ska ha. Som är hans tanke för mig. Jag behöver inte gå och vara så särskilt orolig för dörrarna kommer att öppnas. Ett mirakel. När andra är oroliga för vad ska hända i världen så reser sig de kristna och säger vi har det ganska lugnt. Det är frid i min själ. Trots att det är ett elände runt om så har jag ett hopp som sträcker sig längre. Ett mirakel som förändrar. Gud kan ge dig segern genom små resurser. Och skillnaden mellan den situationen och den när vi har mänsklig styrka, ja, det är det att om Guds kraft adderas, ja, då kan hela skapelsen uppstå. Då behövs det bara ett ord, precis som man säger till Jesus, säg bara ett ord så blir min tjänare frisk. Herre, om jag bara får vidröra hörntofsen på din mantel så sker det ett mirakel. Det har gått åratal utav sjukdomslidande, men jag fick tag om tofsen i tro på att du kan och så sker det någonting. Och så här skulle kunna fortsätta, för om igen så säger jag det, om du läser Bibeln så kommer begreppet mirakel att vara det du läser allra mest om. Därför att det är just den dimensionen som Gud öppnar för. Behöver jag säga mer? Tiden räcker inte till för att jag ska kunna berätta om Gideon, Barak, Simson och Jefta. Om David och Samuel och profeterna. Vad har de gemensamt? Jo, de var svaga, men de blev starka. De jagade främmande härar på flykten och de fick löften uppfyllda. Därför att de hade upptäckt att det finns en dimension i tillvaron som har med Gud att göra. Och när Gud griper in så kallas det mirakel. Nu ska vi be tillsammans. Även om vi är många så vet vi att det är alltid någon, ofta många, som behöver förbön. Du kanske är här och det enda som är, så att säga, återstår av möjlighet, det är ett gudsingripande. Då står vi här som Jesu Kristi tjänare. Jag säger det till dig att det finns en möjlighet i ett gudsingripande. Relationen som är så när som sönderslagen. Situationen när det gäller din fysiska hälsa. Såren du har burit med under åratal. Tänk att Herren bara kan komma och med sitt maktord, sitt mirakel, så förändras det. Och så upptäcker du att oj, det skedde naturligt. Det var någonting som fanns där som en naturlig del i trons värld. Ska vi böja våra huvuden nu, både på läktaren och här nere och så... Gör vi som vi brukar. Jag generar inte och pekar ut eller att det händer något annat. Men vi vill ändå ge tillfälle. Du som vill ha förbön, bara visa det med en handuppräckning nu. Ska vi be för alla er som räcker händerna. Både på läktaren och här nere. Gud välsigne er alla. Det är många. Nu är Herren här. Räkna med att Gud kan gripa in. Gud kan förändra. Herre, så tackar vi dig för ditt eget ord. Herre, jag tackar dig för att du i historien, gång på gång, i olika omgivningar och situationer har manifesterat din makt. Herre, tack för att du gav Gideon den här lektionen i vad ett mirakel är. Herre, jag ber dig nu för den som har räckt handen här. Du som har möjlighet när mänsklig kraft har nått vägs ände. Herre, tack för att du nu griper in och förändrar. Du som kan, det inte mänskligt förmår, tack att du också vill gripa in. Tack Jesus för din nåd. Också över den som har ett liv som har fyllts av avgudar, av sånt som skymmer bilden av dig. Herre, tack att just nu så ger du den kraften till det under som är pånyttfödelse. Tack Jesus för din nåd över våra liv. Amen.